Han får prova. En i säcken med och en i hus. Where's my fucking team? Jag håller på en bar. Watch together! Watch my new clip by BS34 on YouTube! Yes! Skjut på varandra. One over. God, when you so fun, you just hold W. Both holding on. Minus 1. Nej, minus 2. Nej, han är uppe på taget. Fan, skulle bli en kæs, det her fulgte. Hvilket var? Bombe sig. Hvad siger du?
Nice. Connector. Last under vent. Goose connector. Vad global är det? Öppen kväll som 26 dör. Vad fan, gudan, ser jag här bara. Öppen kväll, vad är global? Vad fan, boostet, aspekt.